som låter natten lysa så som dagen. Låt oss få vandra med Jesus Kristus genom död till liv och förvandlas genom hans uppståndelses kraft. I Jesu namn. Amen. I den tyngsta dagens mörker finns ett ljus från morgondagen. I den längsta nattens ångest finns en sång om livets glädje. I den svåra stundens plåga finns en Gud med kärlekshänder. I det grymma korsets närhet finns en värld av hopp och framtid. Arne H. Lindgrens dikt sammanfattar hela påsken i fyra enkla rader. Det handlar om kontraster. Livets och mänsklighetens både och. Döden och livet. Smärtan och kärleken. Ångesten och glädjen. Grymheten och hoppet. Påsken berättar att även den mörkaste natt bär på ett spår från morgondagens ljus. Hur kompakt mörkret än må vara så kommer ljuset tillbaka om och om igen, dag efter dag, år efter år. När kvinnorna som stod Jesus närmast gick till graven för att smörja hans kropp med välluktande kryddor fann de att kroppen var borta. Istället var där en ängel som sa till dem, var inte rädda. Men rädda var de ändå, såklart. För det hade nog du och jag också varit i den situationen. Ändå trodde de på det som ängeln sa. Att livet besegrat döden. Fyllda med bävan och glädje sprang de sedan från den tomma graven för att berätta för de andra. Bävan och glädje. Livets kontraster. I rädslan och sorgen kan glädjen bryta igenom och hopp. Återvänder. Vi lever varje dag i uppståndelsens ljus, vare sig vi känner det eller inte. När Jesus hängde där på korset så ropade han i sin förtvivlan till Gud. Varför har du övergivit mig? Till och med Guds son har varit där i livets totala mörker. Och där och då, mitt i övergivenheten och smärtan fanns ändå spår av morgondagens ljus, uppståndelsens ljus. Ljuset som berättar för oss att Kristus själv också varit ensam i sin förtvivlan. Som att han genom den lilla, bräckliga lågan viskar till oss. Kom ihåg att jag också känt din smärta. Kom ihåg att jag är med dig där. Jag är med dig i din rädsla, i din sorg, i din övergivenhet, i din ensamhet. När livet gör dig illa, kom ihåg att jag är dig närmare än ditt eget hjärta. Att jag andas i dig. När du själv inte orkar, då gör jag det åt dig. Ljuset visar dig vägen från döden till livet. Vi ber. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Ta så emot Guds välsignelse. Herren välsignar dig och beskyddar dig.
Herren låter sitt ansikte lysa mot dig och visa dig nåd. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin frid. I Guds, Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen.